Hej och välkommen till Sundhult. Vi har fått hem lite nya grejer här som jag tänkte prata om idag. Vattenautomater för våra höns. Ja. 5 byggsatser har vi fått hit till Sundhult nu. Och det vi är ute efter det är att hitta ett sätt att få automatiserat vatten till våra höns på något sätt. Det finns lite olika sätt man kan göra på. Det finns sådana här nipplar som hönsen går och liksom nyper på för att få vatten. Personligen så känner jag att det känns inte så naturligt. Det är mer naturligt att använda sådana här bell eller klock variant där vattnet ligger i den här baljan och sen går de liksom ner här och pickar upp vattnet. Lite mer som ett verkligt vattendrag eller vattenpöl där de hämtar vatten. Men vi vet ju inte vad som är det bästa. Vi har provat lite olika varianter och nu har vi kommit fram till att prova den här varianten. Klockvarianten som kommer som en byggsats. Vi har 5 stycken då. Det man ska tänka på när det är höns och vatten, det är ju att det finns riktlinjer hur många höns som ska få plats. Har du ett rakt vattentråg, så räknar man på 25 mm per höna. Måste det finnas, så har du då ett antal höns så måste du räkna att det finns 25 mm till varje. För en sån här rund så är det 10 mm för varje höna. Och då får man ju räkna på omkretsen. Den här ska vara enligt databladet 50 cm i diameter. Och då får man ju räkna fram hur många höns kan vi ha då runt den. Då tar jag fram min räknare. Kommer ni ihåg skolmatten på omkretsen för en cirkel, så är det ju 50 cm gånger pi, så jag skriver 3,14 där. Och då får jag uträknat att om den är 50 cm så får jag ha 157 hönor för en sån här vattenautomat. Och det är fantastiskt bra. Det betyder att om vi sätter upp 2 såna här i vår växthustunnel, så räcker det för 314 hönor. Och nu har vi 5 stycken här. Och det är lite för att vi funderar på att labba hur vi kan få in det här i en äggmobil också. Nu finns det varianter som är mindre. Det finns en som är 38. Jag kan ju räkna ut vad det blir där också. Så om vi tar 38 gånger 3,14 och så tittar jag vad det ger. Då ger det 119 hönor. Så hade vi haft 2 stycken som är 38 cm i diameter, så hade det blivit 238 höns. Så det hade passat för den äggmobilen vi har då. Och nu när vi ska bygga en ny äggmobil så vill vi gärna försöka bygga så att vi kan ha vattnet inne i äggmobilen mer fast så att säga. Men jag ska väl prova och se om jag kan montera ihop en sådan här, så får vi se om vi kan få det att fungera. Ja, men då ska vi se om vi kan bygga ihop. Nu har jag tagit fram de delarna som behövs här. Här var slang och sedan ett snöre för att hänga upp hela allt innan det är färdigt. Och vi har klockan. Men vi börjar att plocka ut här de här delarna här. Vi ska börja med att sätta ihop den här. Trycker vi på det locket på här. Tänkte att det skulle knäppa till lite. Sätter vi den här mittpinnen. Nu skruvar den ganska många gänger ner. Så, där knäppte det till lite. Där, så. Där skulle den nog kunna tryckas ner lite till där. Så, nu så. Nu ser det bra ut där. Sedan ska själva klockan på, om vi kan kalla den för det. Hela alltet
bygger ju på den här som har vatten in där. Genom slangen här sedan som sitter där. Och då är det ju ett munstycke här på insidan där vattnet kommer ut. Och hela den här kommer sedan att tryckas ner så att den här gummipackningen tätar där. För det blir ett sånt tryck där. Så därför så sätter vi dit den här spolen, eller vad vi kan kalla den, trissan. Sätter i gummipackningen där ordentligt. Sätter den över här. Så sitter den där. Så tar vi en fjäder. Och sätter där på. Och nu kommer själva den här grejen som sitter här på. Ska vi se om vi får dit den. Så. Sedan så är det. Nu ska vi se här. Man kan få upp den som ni kan se här. Så är det klackar här. Och då ska man trycka ner den här. Så här. Så finns det. Se, där. Så ska den förbi. Och så vrider man fast där i klackarna. Och då hänger allting. Hänger allting i den här toppen. Och sen så är det den här fjädern. Som gör att när det kommer vatten i klockan här. Så väger allt ihop och trycker ner den här. När de har druckit upp vattnet så åker allting upp. Och då kommer det här munstycket uppifrån den packningen som vi hade där inne. Så att den fyller på med nytt vatten. Och sen när det kommer nytt vatten ner här så att det blir tungt. Så blir den så tung så att den tätar där. Och så hänger allting i den här. Så då ska vi ha en slang på här så vi kan få i vatten här sedan. Och så. Sen är det bara att hänga upp den så ska den fungera. Den fjädrar. Vi har lite kvar att göra i tunneln innan vi kan ansluta vattenslangen där för att se om det fungerar. Vad tror ni? Tror ni att det kan fungera? 157 höns sa vi runt en sån här. Det ska bli spännande att prova det här. Men som sagt, vi får fundera på hur vi ska få dit vatten till de här slangarna som passar. Men tills nästa gång så säger jag hej hej från Sundhult.